Hej. Hayden. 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 Vad gör du? Kan du stå upp? Vad gör du, gubben? Vad skrattar du åt? Vad skrattar du åt? Var kan du gå? Inte under bordet. Vad gör du under bordet? Vad gör du under bordet? Ska du vinka? Vad gör du under bordet, gubben? Hej! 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 Hej, du! Hej! Vad ska du göra nu då? Hej! Hej! Ska du ställa dig upp? Ska du ställa dig upp som en stor kille? Ja. Oj, oj, där står vi upp. Säg hej, hej, nu står vi upp som en stor kille. Hej, hej. Hej, hej. Kan du vinka hej då? Oops. Nu försvann vi. Hej då. Där är du. Där är du. Hej då.